Hej och välkomna tillbaka till Kungariket. Nu när vi har erövrat The End och har tillgång till alla dess hemligheter och skatter så ska vi ta och bygga en liten contraption där. Så vi ska ta oss just dit. Men vi behöver lite prylar, vi behöver lite stone bricks, vi behöver slabs, vi behöver en jäkla massa löv. Vi behöver trapdoors, carpet, hopper, kistor, stegar, rails, en minecart, en name tag, lite ender pearls, lava och vatten. Mm. Så jag tar och ger mig av till End så ses vi där. Jo, där då var vi här i slutet. Eller ja, det End i alla fall. Någonstans spånar vi. Här har vi byggt en plattform. För här är vi vid kanten till ingenting. Och så vi ska hälla ner lite lava här tänkte jag. Så att den åker ner hela vägen till, ja vad säger man, slutet kanske, till noll. Jag ser inte om den kommer hela vägen ner, men det får räcka. Så tar vi vatten. Så häller vi det bredvid. Och då får vi en liten väg ner. Perfekt. Men som jag kommer garanterat till att slå igen mig. Så jag är inte fegis, så då gör vi så här. Ta bort allting. Shit, vi behöver de där. Och så ska vi spara några sådana där grejer som vi inte vill förlora. Den där skiter vi, sen kan vi förlora. Och det där är bara skräp. Så det vi ska göra nu är att bygga en liten plattform där nere. Oh, vi behöver dem där också. Så. Då ska vi se. Då ska vi ta oss ner hela vägen, va? Är det klart? Ja, det ser klart ut. Och du kommer garanterat dö. Ser du? Jag hoppade direkt. Kan vi... Typ sådär kan vi räcka. Shit, vad fint. Jag hjälper till att slå ihjäl mig. Visste det. Det är inte hela vägen ner, men det skiter vi. Vi kör så här. Vi tar oss iväg uppåt här. Så. Perfekt. Så nu har vi en väg upp och en väg ner. Då känns det lite säkrare. Så skulle vi kunna... Så. Ja, vi får tillbaka dem. Ja, vi tar, ska vi ta trappan ner där. Istället för vattnet. Ingen aning om det känns små. Wow. Jesus. Vi gör så här. Så. Så nu är vi här. Så då ska vi två stackar ut här. Jo, då var vi här på slutet av den långa, långa gången. Så nu bygger vi en liten plattform här. Så, nu har vi lite och kan andas ut. Vi slipper trilla ner hela tiden. Shit, den blev för stor. Den blev för stor. Kanske vi inte hade spelat någon roll, men vi tar bort dem här. Så, försvinner de iväg. Det var surt. Vi gör så. En, två, tre. Så, har vi ett litet rum här. Ett hål, rättare sagt. Som vi sätter tre stycken sådana där i. Kistor heter det, va? Och sen så tar vi och slänger dit lite. Så läskigt att röra sig här. Man tror att man ska trilla ner precis hela tiden. Så. Då har vi en liten killing area och sen så gör vi en mur här. Och sen så tar vi våra slabs och sätter dem där. Nice. Kan vi ta det? Hugga ihjäl då. Vi sätter lite carpets. Kan vi det här på? Nej.
dem där. Så, snyggt och fint. Så, nu ska vi se. Kan vi på något sätt komma upp här? Jag skulle behöva göra det. Vi gör så där. Vad händer då? Ja, vi tar bort dem sen. Så, för vi ska ta här lite. Sätta tre stycken där, jag har varit i mitten. Tror det. Och nu hoppar ner här utan att dö. Yes. Åh, läskig musik också. En, två, tre, fyra. Nej. Attas. Ah, shit, jag har ingen syltar. Ja, men vad bra. Det är väl inte hela världen. Så, och sen så gör vi så här. Vi tar en, två, tre. Så får vi en liten öppning här. Nice! Så, sen så går vi ut en. Så. Sen så ska vi ta och göra så här. En, två. Jo. Så ska vi göra en liten. Oj. Så, det var här borta de skulle spåna, inte där uppe. Får vi se hur vi ska fixa till det här. Jag skulle ju verkligen behöva bort dem. Vi ska se här. Kan man göra så döbba så länge, om du ska spåna några där så springer de inte hit i alla fall. Ska vi se här, det här kan bli lite jobbigt då förstås. För vi skulle behöva göra oss av med dem där. Kan jag komma förbi här utan att ni blir arga på mig? Nej, inte klart, så man tittar man på dem, det är klart, då blir det lite fel. Ja, vi chansar i alla fall att vi kan smitta förbi, det kunde vi. Bra. Nu ska vi se om vi kan göra oss av med de här. Utan att själv trilla ner i processen. Lite till. Så. Perfekt. Så, då blev vi av med dem. Frågan är bara, hur blir vi av med de där uppe då? Ska vi försöka putta bort dem? Shit, det är superläskigt. Jag kan ju trilla ner. För de kan ju nämligen putta på mig också. Jesus. Så. Om jag ställer mig här inne. Nu är det så där bara helt enkelt. Okej. Okay. En måste försöka hinna få dö på innan jag själv dör här. Det gick alldeles utmärkt. Perfekt. Så ska det gå till. Cool. Då ska vi ta fram till mer löv och så ska vi ta och sätta. Nej, den där ska inte vara där. Herregud, jag kan inte sikta. Sen bygger vi en litet vägg här. Så.
Sen så sätter vi dit lite trapdoors. Här kanske jag så där och så hoppar vi över. Perfekt. Och så ska vi ha en sån där. Och så ska vi ha ett löv där, ett löv där. Sen ska vi försöka, kan vi göra så här. Ta oss upp där och så ska vi göra den här ett högt till här. Oops, inte så. Där och sen så ska vi ha en sån där. Perfekt. Två ska det vara såklart. Så och så sätter vi en där. Och sen så ska vi hoppa ner här. Nu ska vi se här, där vi dem. Vi sätter en liten railcart där. Och så tar vi en liten sån där. Åh nej. Jag har inte döpt den till någonting. Vad händer då? Går den att använda då? Shit, Manfred, det missar jag. Vi testar helt enkelt. Nu ska vi försöka få fram en sån här liten endermite. Okej. What? Det var ju besvärligt. Då fixar jag med pearls och nametaggen. Den då måste. Så, titta. Nu har vi en där. Den har en nametag. Tog några till ändrebollar, men inte allt för många. Och jag fick dit den utan att dö. Men jag kom på att varför den dör. Det är ju den här. Jag har ju thorns på mig hela tiden. Det är därför den dör. Så om jag nu bara hoppar till andra sidan här nu. Så borde den bara åka över på andra sidan och så lever den fortfarande. Ja, men det är ju fantastiskt bra. Så kan jag... Ska jag ta... skitsamma. Så. Men de där bryr sig inte. Då måste vi ta bort det här, va? Titta, nu blev de triggered. Det där tyckte de inte om. Okej. Hur det här... Det här kommer inte fungera. Jag släpper ut de där dårarna nu. Kommer de att mörda mig? Precis! Why? Varför gjorde jag sådär för? Varför gjorde jag sådär för? Okej. Dags att fixa alla nya grejer. Ja, okej. I'll fix it. Då är vi nog redo att ta och fixa tillbaka våra prylar som vi tappade. Vi har lite ny rustning som vi ska enchanta. Vi har lite lappis. Vi har en enchanting table grejer. Vi har lite mending books. Mer diamanter vi behöver. Vi har anvils. Och sen så har vi en helt fullproppad sån här med... olika böcker som vi köpte av våra villagers. Tillbaks till End. Då är vi här i vår lilla farm. Jag var tvungen att springa tillbaka och hämta sten. Så vi kan göra om till sådana där. Och jag hämtade mer löv som vi kommer behöva. Och så gjorde jag en sån här också, grindstone. För vi kommer ju vilja ta bort lite enchant om de blir fel. För att när vi står här och whackar så behöver vi ju någonstans och enchanta grejerna. Så att jag tänkte att... Tänkte att om vi bara bygger ut här en liten plattform. Som vi kan bygga... kan inte prata enchantment table på. Så vi börjar med lite golv här, tror jag.
Kan det där räcka, tro? Vad händer om vi sätter en där och sen bookcases runt omkring? Då skulle jag behöva göra lite större sen. Men okej, det funkar just nu. För det här enda målet. Så tar vi den där och så tar vi den och så tar vi den och så sätter vi den där. Och sen så tar vi en lite sådana här runt om. Vad har vi då? 22. Coolt. Då kan vi peta dit de här när vi ändå har dem med oss. Så. Perfekt. Då har vi det där färdigt. Då ska vi nästan ha ett svärd med mending, va? Gör man inte på det sättet, utan då gör man så här. Tar man den där. Sätter man en anvil. Där, tror jag. Och så sätter vi den där. Där! Det kan vara coolt. Så då tar vi svärd. Mending. Fast då kan jag inte förtrolla det. Okej. För det kommer gå sönder lite grann, men det kanske inte gör något. Vi kör. Sådär! Nu har vi massa levlar. Suveränt. Den funkar precis som tänkt. Även om vi inte har öppnat fullt där. Så hur mycket jag slår här så tar de aldrig slut. Det är lysande. Så att jag sätter igång och enchantar de här grejerna tills de är tipptopp. Så ja, men det var väl egentligen allt för det här, va? Ja, vi har våran Ender Farm. Vi kan förtrolla så mycket vi bara vill. Det blir perfekt. Så att, ja. Vad händer nästa då? Ingen aning. Det får vi se då. Ha det bra, Therese. Tjena, hej.